Så, nu är jag tillbaka. Så, när vi avslutade första avsnittet där så sprang jag ut i öknen och har inte med mig några torches eller varken trä för att kunna göra lite kol eller någonting. Så jag är ganska körd där, känner jag. Och det kommer ju vara jäkla tråkigt om jag bara liksom i hela det här avsnittet bara sitter i ett jävla hål och väntar på det sig på dag. Så jag tycker vi fortsätter vidare och hoppas på det bästa. Där fram med ett skelett och jag tänker inte gå och hälsa på mig. Då ska vi se. Vi fortsätter över öknen bara, se vad som finns på andra sidan. Som jag sa i förra avsnittet, så vill jag ju inte vara i ett träsk, ett svamp, få bygga huset. För jag hatar sådana miljöer. Det spelar ingen roll vilket spel det är, när det är bara vanliga tråkiga som ökenmiljöer och som träsk och sånt. Det är jäkla tråkigt. Det ska vara lite djungel, det ska vara liv och det ska vara liksom fint och så. Då ska vi se här. Vatten. Nej, det duger inte att vara med vatten här, känner jag. Vad fan? Vad måste jag göra förut? En till NPC. Vad fan? Hur många sådana spånare egentligen? Det är ju andra hittar här nu. Ha! Gött, och så i nästa episod, jag lovar jag ska leta efter en till, så hittar vi tre i varje episod. Så här. Sen fäller jag på flying mode, så här, när jag hittar typ 15 stycken för att hitta en del. Liksom. Då ska vi se här. Upplyst, ja, lava. Lava betyder sten. Sten betyder kol. Kol betyder, jag kan ju torcha, så dit går vi. Så ska vi se här. Upplyst, where is the lava? Sen jag fattade som så är det ju nu att monster kan spåna vid lavan. Jag förmodar att de inte kunde det förut. Det känns att jag borde... Fägg. Här börjar det hända någonting. Ett träd och en liten kulle. Ja, då fortsätter vi bara. Åh, för fan, är det korkalas här? Nej, okej. Jag blir jagad av ett litet skelett. Enderman. Är det bara jag eller så laggar det till lite här? Känns som att världen inte renderar klart riktigt. Och här har vi ett hål. Wow. Tyngdlagens kraft. Får vattnet att stanna. I luften. Ooh, I like where this is going. So. Bra, då kan vi ta lite sten i alla fall kanske. Så det kan börja hända någonting. Jag hade ju redan en ax. Vad ska fan ska jag göra med två stycken? Jobbigt. Det är det. Det är den. Men fuck you. What the fuck, är det en trappa? Nej, okej. Okay. Ska vi köra så här, gissa, se hur stor chans där jag hittar lite kolar under dem. No, it's not gonna happen, Patrick. It's useless. You suck. Kom igen. Ge mig kol. Ge mig kolen. Jag så här i alla fall. Ja. Ora, andra långgatan och korven och solen. Klippa långsyn! Jag fick sten utan huggare. Jag har inte lust att dö dock. Eller inte få göra någonting att förlora egentligen. Det är så här. Och så, fuck you. Och så vill jag hemskt gärna ha. Så, fuck you. Så, nu känner jag mig lite säkert. Clay? Nej, det är väl clay. Inte för tillfället. Jag har inte ens kan börja bygga ett hus. Så vad fan ska jag med clay till egentligen?
Och det är snart morgon. Ja, det är en vacker morgon. Ja, det är en vacker morgon. Är det ett vinterlandskap bort här? Ser det som sådana här tallar eller granar eller vad det ska vara sådär. Vad ska jag bygga någonstans? Seriöst. Hjälp mig, ni får hjälpa mig. Peka bara. Det är någon horunge som jagar mig. Okay. Jag ska sluta med det där. Ja, nej. Cool. Oh shit, I got it. Oh, fan, no. Nej. Tidelag är olagligt idag. Det laggar. Och grotta. Kom igen nu, här måste det finnas lite jävla kol. Men vad fan. Oh, här är det kol. Ge mig din kol. Och säg att du vill ha mig här. Om vi kommer upp till en vacker Minecraft-morgon. Öppna din kol och säg att du vill ha mig. Nice. Halleluja. Hello there. You come here often? Nice. Så det var alkohol. Nej, det var det inte. Åh, nu börjar vi lite säga i det liksom. Nej, det är kol. Tack. Så, nu har jag kol. Jag fick en alltså. Jag trodde man creeper. Tre stycken. Tacka. Vad fan, droppar inte de här ledder längre? Jag är inte så uppdaterad. Jag har inte spelat Minecraft faktiskt på en månad nu, tror jag. Eller två. För jag införskaffade Skyrim. Och det har tagit större del av min tid när det gäller spelandet. De få gångerna som jag spelar. Jag hinner inte spela så mycket nu igen. Faktiskt, tror det eller ej. Då ska vi säga, vilket håll kom jag ifrån? Här kommer vi från det hållet. Did I do? Alltså, vad ska jag bygga någonstans? Jag vet, ni tycker det här är lite asigt att jag är en jävla klåpare som inte vet vad jag ska bygga mitt hus. Men vad fan, ska jag lägga ner tid på att bygga mitt hus, då vill jag för fan ha bra ställe. Här är i alla fall bättre än den jävla öknen. Här var ju för fan lite fint. Helt ärligt, här var ju fint. Kan bygga lite fin hamn här ju. Nej, men här börjar jag. Dock så är det ju inte de träden jag vill ha, men jag planterar den i. Så, vi bara ska köra då. Yes. Då kan jag börja här då. Så, jag ska bara kolla en grej. Okej, så. Good to go. Så, jag börjar bygga mitt. Behöver jag... tappade jag bort min crafting box. Glömde jag väl ändå borta. Shame on me. Så. Hurra. Så. Jag hade ju för fan inget jävla träk. Och hur svårt kan det vara. Så. Ja. Så. Ja. Så. Sticks. Och som en stone. And we got ourselves an axe. Sådär, ja. Kom igen nu. Bara fort.
Du skämtar med mig. Ska vi bara kolla vad det här är här borta. Man verkar vara på grund av, kan du grotta lite mer kol? Oh! Det var ett nice hål här nere. Hell yeah, I like it. I like it. Okej. Okay. Då så ska vi se. Ja, det får vara det för den här videon. Och så får ni ha det så jävla bra så länge, så syns vi nästa gång. Yes, ha det bra. Hej.